5, 4, 3, 2, 1. Start, grus, 60, höger 6 över krön, 200. Har du litet krön, höger 6, 200. Här har du höger 6, 100. Litet krön, 500. Sen har du höger 6, räcke inåt, 200. Sen har du vänster 6, 150. Höger 6, 180. Sen har du en höger 2 plus, 120. Här framme. Höger 5 minus, 50. Vänster 4 minus. Höger 5 minus över krön förbi lada. Fast upp 30, öppen vänster rätt plus till höger 5. 50. Vänster 4, 40. Vänster 6 över litet krön. Till höger 6 över litet krön, 50. Ja. Höger 3 minus, pass upp trångt. Dubbelvarning, 80 krön. Vänster 2 nyper, trångt till vänster 5. Till öppen höger, rätt i väg själv. Ja, vänster 50. Krön, höger 4 plus, mellan träd, nyper. Till vänster 3, 50. Vänster 5 minus, 50. Höger 4 plus, upp. Ja. Vänster 6 över krön. Höger 5, litet krön. Vänster 3 plus, förbi vägskäl, nyper. Till höger 6 över krön, 100. Krön, höger 6. Pass upp, 60. Hornhåll vänster i vägskäl. Pass upp trångt. 50, öppen höger, rätt plus. Till höger 5 över krön, 60. Vänster 2. Kom här. Ja. Till vänster 5 plus över krön, 50. Höger 2 plus, sten inåt, öppna halvlång och ny på 2. Till vänster 5 minus, 80. Krön, 250. Höger 6 har du sen, 120. Sen har du vänster 6 över krön, 100. Höger 5, pass upp, ny på något över krön. Omgående vänster 4, minus 80. Krön, 80. Höger 6, 60. Litet krön till krön, 80. Sen har du vänster 5 plus, 150. Litet krön, 150. Sen har du höger 3 plus, 100. Höger rätt i vägskäl. Asfalt, här. Mitt höger. Vänster 6, 60. Höger 6 över krön, grus, 200. Här har du vänster 4 plus, trångt upp, pass upp krön, omgående höger 2 minus. Till vänster 4 minus, trångt upp krön, omgående höger 2 minus här. Till vänster 4 minus, 300. Ja. Krön, 120. Pass upp, krön i höger 4 minus, 150. Har du krön i höger 4 minus här? Bra. Litet krön, höger 4 minus, till vänster 3 minus, ser ni inåt, 120. Pass upp, höger 4 plus över lyft, till höger 6, till vänster 3 plus, 150. Vänster
5 minus upp till pass upp, öppen höger rätt plus över krön. 80, öppen höger rätt plus här, över krön. Vänster fjär minus, öppna, pass upp över bro till höger 5 över krön, 50. Vänster 6 över litet krön, 120, öppen höger rätt, 150. Vänster 4 minus här borta, pass upp, sten inåt, till höger 6, till bro, till höger 5, 80. Ja. Vänster 4, 80, vänster 5 över lyft, förbi hus, 150. Ja. Höger 6 över krön, 80. Höger 4 minus, 60. Vänster 6 över krön. Till vänster 3 minus, till höger 5, ny på 4. Pass upp, vänster 2 minus, till vänster 6. Nej på 4 här. Pass upp, vänster 2 minus, till vänster 6. 60, litet krön, vänster 6, till vänster 5, halvlång. Till vänster 4 plus, 50. Pass upp, höger 4 plus, ny på 12, till vänster 5. 100. Höger 6 över litet krön, 60. Yep. Höger 4, ner över krön, pass upp, 60. Tvärhåll, vänster i vägskäl, 40. Pass upp, höger 3 minus över krön, trång. Ja, kom igen. Ja, höger 3 minus över krön, trång, 50. Pass upp, håll vänster i vägskäl. Pass upp, trång, 40. Pass upp, höger 6 över krön, trångt, ner, vänster 4, 60. Pass upp, hornål höger, trångt, 80. Ja, krön till vänster 5, 50. Höger 4 plus, här borta, till höger 2 minus, pass upp, sten inåt, till höger 5, lyft 40. Vänster 4, trångt 40. Pass upp, kort höger 2 minus. Vänster 3, 30. Vänster 2 över krön här till höger 3. Vänster 2 minus. Pass upp, sten ytter 60. Krön omgående höger rätt före lada. Krön till vänster rätt. Höger 2 över krön. 80. Vänster 3 över krön. Höger 6, trångt 200. Då har du pass upp 2, krön, trångt. Omgående öppen höger rätt i vägskäl 80. Ett krön, två krön, öppen höger rätt. Höger 6, lyft 60. Krön 60. Pass upp, kort höger 2 minus, trångt 120. Höger 5 över gupp. Ja. Vänster 4 upp i ja. Höger 5 över krön till ja. Vänster 5, 60. Pass upp, öppen höger rätt plus över krön, nyper. Omgående vänster 4, nyper 2. Till vänster 3, nyper över krön. Höger 4. Till pass upp, brett till brett. Pass upp, brett. Vänster 2 minus, öppen höger rätt. Pass upp, trångt 100. Lyft 60, mål 200, litet krön 50, vänster 2 minus stopp. Hej fan, vi har varit vid snart.